Hej och välkommen till detta produktfördjupningswebinar. Detta är inspelat, men skulle det vara några frågor går det bra att kontakta SMC Sverige. Kontaktinformation finns i slutet av webbinariet. Under flera decennier har SMC utvecklat, tillverkat och sålt olika typer av gripdon. Idag består sortimentet av över 30 olika gripdon i en mängd olika storlekar och varianter. Idag ska jag berätta om ytterligare ett gripdon som vi har lagt till i vårt standardsortiment, nämligen MHM magnetgripdon. Men innan det, kort om mig själv. Jag heter Claes Axelsson som arbetar som produktchef på SMC Automation AB i Stockholm. Och jag kommer att guida er genom funktion och applikationsexempel av det nya standardgripdonet MHM. Alltså, MHM är benämningen av SMCs magnetgripdon. Magnetgripdon är en välbeprövad teknik och har funnits som specialprodukt i vårt sortiment under ett par år, men som nu får plats i vårt standardsortiment. Dessutom lägg tre nya storlekar till där det största gripdonet lyfter med en maximal lyftkraft av 1000 Newton. Jag kommer tillbaka till det här längre fram. Själva tekniken bygger på en permanent magnet som är monterad på en cylinder där kolven flyttas med hjälp av tryckluft. Tack vare permanentmagneten kan man lyfta objekt som är både ojämna och perforerade såsom galler eller nät. Och där fungerar MHM bättre än traditionella lyftkomponenter såsom sugkoppar eller mekaniska gripdon. För att illustrera detta ska jag visa er en animering, så häng kvar. Här står det upp till 120 Newton, men det är ett av de mindre gripdonen. Så, själva funktionen som ni såg i animeringen bygger på en kolv som flyttas med hjälp av tryckluft som kommer in antingen här så flyttas den uppåt och tar med sig magneten. Eller där så sänker man ner kolven och magneten närmar sig arbetsstycket. Om det då är en metallplatta här nere och du skulle få tryckluftsbortfall så kommer ändå magneten hålla metallplattan. När kolv och magnet befinner sig i nedre läget och det skulle uppstå tryckluftsbortfall så kommer då hållkraften att finnas kvar. Detta är givetvis en stor fördel. Det kan ju jämföras med vakuumsugkoppar eller mekaniska gripdon som behöver en konstant tryckluft. MHM finns i fyra storlekar. Början på dimension 16 som är kolvdiametern på insidan, sedan 25, 32 och 50. 50 är den som har en teoretisk lyftkraft på 1000 Newton. Det ska sägas att lyftkraften här beror på det magnetiska arbetsstycket och även dess tjocklek. Lyftkraften går dock att ställa in. Det gör man med en option tillval av form av en justerskruv som är placerad på ovansidan. Vad den gör är att den justerar kolven och magnetens läge i den nedre positionen. Det går att justera med 5 mm. Det här kan vara bra. Till exempel om man har en applikation som ser ut som sådant
till vänster för att undvika att den tar med sig fler än ett utav de här metallplåtarna. Det kan även vara en stor fördel om man har väldigt tunna metallstycken, plåtar, för att undvika deformation. MOM kommer som standard med dubbla givarspår på två sidor. Där kan man sätta in ändlägesgivare som indikerar antingen nedre eller det övre läget. Det finns även fyra olika monteringsmöjligheter. En platta på ovansidan, två sidomonteringar och en central montering. Det ska sägas att centralmonteringen går inte att kombinera med justerskruv. När man beställer MOM via en beställningsnyckel så väljer man storlek. Den är naturligtvis dubbelverkande. Sedan väljs det om man vill ha justerskruv eller centralmontering. Det finns ett antal olika givare att tillgå till MOM. Det finns en givare som heter D-P3 som är magnetfältresistent, och den kan vara bra om man till exempel sätter två stycken MOM tätt in till varandra så att den ena inte stör ut den andras givare. Då kan det vara bra att använda D-P3-givaren. Är ni fortsatt intresserade så går det att läsa vidare på ett svenskt produktblad eller ett mer djupgående produktblad på engelska. Båda de här två går att hitta på vår webbsida. Vi kommer att även ha med MOM i vår nya produktöversikt 8.0. Så en summering. MOM är ett mycket bra alternativ när en vakuum eller mekanisk gripdom inte fungerar. Det finns som standard i fyra storlekar med en lyftkraft upp till 1000 Newton. Det finns olika fästen och det finns som tillval en inställbar justerskruv utav lyftkraften. Det går ju även att kombinera MOM med traditionella vakuumsugkoppar som i exemplet till höger här. Jag tackar för mig, och skulle ni behöva mer information så går det bra att kontakta smc@smc.nu eller ringa oss. Tack ska ni ha.